Hej på er, det här är Peppe. Och Marit ifrån Pepson Produktion. Till hösten kommer vi tillbaka till Umeå, fast den här gången med en schlagershow. Ja visst, och med ett nytt gäng. Ja, bland annat med mig, Neo. Från Melodifestivalen 2010. Så vill du ha en hel kväll med middag och bra underhållning, humor, skratt och sång? Boka era biljetter redan nu. Pepson.se. Så ses vi på Elite Hotel Mimer i höst.